Hej och välkomna! I den här videon så målar jag ett porträtt av min lilla syster. Och den är målad först i akryl och sen i olja. Och varför jag har målat den här är för att jag ville ge den till henne i födelsedagspresent. För att hon fyller 19. Så jag ville göra något speciellt för henne. Och dels så visste jag inte riktigt vad jag skulle köpa till henne annars. Och försöker att inte göra av med för mycket pengar heller. Så är det när man går på CSN. Men så jag tänkte att en målning tror jag att... Eller jag hoppas att hon blir glad för den. För att när jag spelar in detta så har hon inte fyllt år ännu. Hon fyller år om en vecka. Och jag hoppas att hon blir glad för den. Nu vet hon redan om att jag... Hon vet om att jag ska ge henne den här. Men hon vet ju inte vilken bild det jag har använt mig utav. Och hon vet ingenting om hur den ser ut. Utan det enda vet är att hon kommer få ett porträtt av mig. Jag ville egentligen att det skulle bli en överraskning. Och att hon inte ens skulle veta att det var en målning. Men jag pratade med mina föräldrar. Och min pappa, han var rädd att hon inte skulle bli så glad om det var typ någon bild som hon kände att hon inte var fin på. Men så jag kände det var bäst att ringa och fråga då. Så jag frågade henne om det var okej att jag liksom bara överraskade henne så att hon inte vet vilken bild det är jag använder. Och hon sa att det var helt okej. Så att det blev jag glad för. Så att nu har jag ju... Jag försökte att göra om den här bilden lite så att så som den ser ut här, så ser den inte ut, så ser inte fotografiet ut. Det är ju hon och det är hennes ansikte, men jag har ändrat kläderna lite och även lagt på lite smink för jag tyckte att det passade bra. Så att jag har verkligen kämpat med den här och försökt att få den så bra som möjligt, för jag ville verkligen ge henne någonting fint. Så jag har lagt ner väldigt mycket tid på den och så här småpillat och sett till att allting ser bra ut liksom. Och hur jag kom fram till vad jag ville göra för liksom miljö. Det var, hon fyller år nu i januari och hon har så, alltså, fantastiskt fina blåa ögon som verkligen, alltså, just när det är snö och vinter och hon är ute i snön, man tittar i hennes ögon så är de så här, alltså det är som kristaller. Alltså det blir så fint, så att jag ville försöka att få fram det i den här målningen. Jag lyckades ju kanske inte få det som min bild i huvudet, men jag tycker ändå att de kommer fram bra i målningen också. Så därför gjorde jag ett vinterlandskap runt om henne med lite vita och blåa nyanser som också då matchar hennes ögonfärg. Och i början med hudtonen så tyckte jag att den blev lite för mörk för henne. För hon är väldigt ljus i hyn. Men samtidigt så tycker jag att det är så himla... Alltså jag älskar att få fram de här highlightsen i hudtonerna. Så att man ser de här highlightsen väldigt tydligt. Och... Men så jag försökte att ljusa upp hudtonen lite grann på andra lagret med olja. Men jag gjorde det inte allt för ljust. Jag ville fortfarande ha de här highlighten som jag tycker är så fina. Och så tänkte jag att det gör inte jättemycket för att... alltså hon brukar ju använda så här brun utan sol och sånt. Så att
Jag tänkte, det gör förhoppningsvis ingenting. Jag hoppas att hon blir nöjd med det. Och sen så vill jag ge henne lite smink, som sagt. Så jag gjorde en eyeliner och målade på fransar och alltså alla där ut som sminkar sig vet hur jobbigt det kan vara med att ta på eyeliner och man typ så här håller andan och är verkligen så koncentrerad och ber verkligen att det inte kommer bli fel, för att det är så lätt att man liksom bara drar något fel streck och så blir allting fel, så måste man göra om det typ. Så att det var lite samma sak med målningen när jag skulle måla på den. Men det blev bra, tycker jag. Jag försökte att utmana mig själv det senaste med hudtoner. Innan, för ett år sedan typ, så, eller bara för ett halvår sedan, så gjorde jag hudtoner. Då blandade jag upp 3 stycken olika färger. En för skuggor och en mellanton och en för highlights. Och det var de 3 som jag använde mig av. Kanske för att jag var lite lat. Eller att jag inte vågade heller testa nya grejer. Men ofta så har man ju fler färger i en hudton och inte bara 3 stycken. Så att jag försökt att utmana mig lite med det och lägga in lite mer rosa i huden. För att det, jag tycker att det ger faktiskt mer liv. Och ända sedan jag började med det så har jag haft det hela tiden nu. För jag tycker att det blir väldigt fint faktiskt. Att ha lite liksom rosa toner i det. För att ja, men det blir mer levande på något sätt. Jag tänkte först att jag skulle nöja mig med 1 lager med olja. Att den skulle vara klar efter det. Men för jag brukar bli lite rädd för att sen gå på med andra lagret. För att när jag redan tycker att första lagret ser bra ut så är jag rädd att jag förstör det på andra lagret. Men jag pushade mig själv lite och la på 1 till lager. Och alltså det blev ju faktiskt så mycket bättre och det blev ett helt annat djup faktiskt. Och sen så, jag hade ingen ram när jag började måla på den här. Så nu i veckan så var jag och min pojkvän. Vi var på Myronas i alla fall. Och kollade ifall man kunde hitta någon billig ram där. Men jag hittade en, eller det var min pojkvän som hittade den. Han lyckades hitta en bland alla andra som faktiskt var bra kvalitet på. Till ett rimligt pris. Den kostade 70 kronor. Och det kände jag det var värt. För att där var det faktiskt en rejäl, alltså stabil träram. Så jag tog hem den och slipade den lite. Och målade på med vit färg. Och sen så har jag en liten så här burk med typ guldkopprig färg. Så att den tog jag på en papperstuss och liksom drog på det lite försiktigt så att man fick en så här sliten effekt på det. Jag hoppas att ni som tittade gillar den här videon, och i så fall så får ni gärna klicka på tummen upp. Och skriv gärna en kommentar. Och så får ni inte glömma att gå in och prenumerera på mig om ni inte vill missa någonting som jag lägger upp. Så får ni ha det så bra så länge, så ses vi i nästa video. Hejdå!